Ikväll åkte vi till Övralid, det gamla hemmet till Verner von Heidenstam. Huset byggdes mellan 1923 och 1925, högt uppe med utsikt över Vättern. Verner von Heidenstam var en av Sveriges största författare och fick Nobelpriset i litteratur. Han ritade själv Övralid och ville att huset skulle kännas som en blandning av svensk herrgård, biskopsborg och italiensk villa. Men det är inte bara historien som lockar folk hit. Många säger också att huset fortfarande känns levande. Under åren har både besökare och personal berättat om märkliga ljud från vinden, dörrar som öppnas av sig själv och känslan av att någon står och iakttar en i biblioteket. En del menar till och med att Heidenstams ande fortfarande vandrar genom rummen med blicken ut över Vättern. Men nu har vi kommit fram till Övralid i Motala, eller utanför Motala här. Och Vättern ligger precis här bakom, det är jättevackert. Så nu blåser det på här lite. Ja, det är lite ruggigt. Det känns som höst men det är vår. Och det är inte riktigt klart vad vi ska göra heller. Nej. Vi ska äta hummers eller skaldjurssoppa. Ja. Ska vi göra i alla fall. Det vet vi. Och så en rundvandring på huset här. Och det ser ju lite ruggigt ut. Jag tycker det är jättespuckigt. Ja, det måste jag säga. Det här var Verner von Heidenstams sista hem. Och hit flyttade han tillsammans med Kate Bang den 20 september 1925. Tidigare då bodde han på Oshammar på andra sidan Vättern, där han är född och uppvuxen, en bit ute på Nadö. Men så småningom då, efter sina 60 år, så kom han hit. Han kommer att spendera sina sista 15 år vid liv här på Övralid. Vi fortsätter rundvandringen runt på herrgården och Tina känner plötsligt något längs hennes ben. Som en pirrande känsla som inte går över. Hon kan inte sätta ord på vad det är. Men rundvandringen fortsätter upp mot vinden. Och där berättar en av personalen att Heidenstams hund kan kännas som den stryker längs benen. Och är detta bara en tillfällighet? Eller är det så att energier faktiskt finns kvar på platsen? Ja, det går så mycket mycket närmare. Ja, jag vet inte, jag har gjort flera gånger sedan. Jag vet inte om det är en tillfällighet. Men jag kände när vi stod så trodde jag att Mandy hade någon grej. Och så nu kom jag upp här så liksom... Men jag vet inte, jag fick fram att det var en fluga. Det var en väldigt gullig. Med lite just väldigt personligt. Alltså. Någon flyttar tunga möbler och drar koffertar över golvet, troligen uppe på vinden. Inte många vill tro mig, inte många vet om det. Skriv till Åsa Karlsson och sen adressen i Norrköping. Övralid känns verkligen som en plats där något dröjer sig kvar. Inte på ett skrämmande sätt, utan mer som att huset fortfarande bär på människorna som en gång levde här. Det är tystnaden, de gamla rummen, utsikten över Vättern och känslan av att tiden aldrig gick vidare. Och kanske är det därför Övralid känns så speciellt. Inte för att något vill skrämma dig, utan för att historien fortfarande lever kvar här. Som vi tidigare meddelat har det smärtsamma sorgebudet ingått att drottning Astrid av Belgien omkommit vid en bilolycka i Schweiz. Om den fruktansvärda olyckshändelsen har följande telegram ingått till text. Ja, men det var ändå inte
obekväm på något sätt? Eller? Nej, det kändes välkomnande. Ja, liksom. faktiskt. Hemtrevligt. Ja, lite stramt. Lite stramt men inte obehagligt.